Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kerbit Sims och nästa byggvideo där jag har byggt ett klassiskt svenskt bygge skulle jag säga. Det svenskaste lilla sommartorpet man nästan kan tänka sig. Jag älskar såna här små torp på landsbygden. Jag känner alltid värme när jag ser dem när jag passerar utanför. Så det var roligt att bygga ett litet torp. Jag tror jag har byggt någonting liknande förut. Men nu i sommar fick jag verkligen feeling och kände för att bygga något väldigt, väldigt mysigt och gulligt. Så det är en liten kontrast till mitt förra bygge som ju var ett ganska coolt hus byggt för några skatare. Så om ni inte har sett det redan så kan jag rekommendera det bygget. Det finns på min kanal. Det här bygget hade säkert varit optimalt med det nya expansionspaketet som kom nu i sommar. Där man kan ha höns och kor och sådär. Kor kanske inte hade fått plats till det här huset. Men tänk ett litet hönshus. Åh, så gulligt. Så det hade säkert varit perfekt. Jag har inte köpt det paketet ännu. För jag har inte hunnit spela så mycket. Jag tänkte köpa det. Ja, kanske efter nästa löning. Så jag kan tänka mig att det här huset skulle kunna uppdateras. Med en del prylar från det paketet. Men om man vill göra det så be my guest. Det är bara att bygga om och ändra om det är så att ni har köpt det där paketet. Ni får jättegärna tala om vad ni tycker om det, ni som har köpt det här nere i kommentarerna. Jag är supernyfiken och jag tror säkert att det finns fler av mina följare som också är nyfikna. Så ni som har köpt det här nya liksom, bondgårdspaketet eller vad man ska kalla det. Som vanligt så vet jag inte vad paketen heter. Det är helt sjukt. Jag vet inte. Jag kan inte få in det i mitt huvud. Men ni får gärna tala om i kommentarerna i alla fall. Vad ni tycker och sådär. Jag har inte kollat in någonting. Jag har inte kollat något gameplay. Eller någon annan YouTubers videor från det. Så jag är helt blank i min kunskap om det paketet. Jag vet ingenting. Men jag vet att jag nog vill ha det och faktiskt spela lite grann höst och inte bara bygga. Dock inte för YouTube utan för mig själv ska tilläggas. Men hur som helst, som sagt, jag tror att det här bygget passar alldeles utmärkt till det. Det här är byggt i Windenburg. Jag tycker att den här tomten är så himla fin. Så vill man ha det på samma tomt som jag har byggt det på så behöver man ha trevligt tillsammans. Det vill säga den första expansionen som släpptes till Sims 4. Och där finns det en liten tomt, jag vet inte vad den heter men ni ser ju hur den ligger. Det är väldigt lantligt med en liten damm med fiskeplats och sådär bredvid. Så jag kommer ha lite fiskeprylar och sånt där också i trädgården till det här huset just eftersom det är så nära ner till den där lilla fiskeskylten. Och jag tänker mig att de som bor här eller semestrar här säkert är intresserade av fiske. Som ni ser så tog jag bort övervåningen för jag tyckte att huset blev för högt och stort med övervåning. Jag hade gärna haft ett litet loft men det är svårt att få det att funka om man vill ha ett litet hus tycker jag. Så det är bara en våning. Fönstren på övervåningen eller vinden är med andra ord bara dekorativa. Och i och för sig, jag hade säkert kunnat sätta en steg upp på undertaket på övervåningen och inrätt på något vis där. Men jag ville hellre ha det så här. Så rummen är väldigt, väldigt, väldigt små och trånga. Jag har inte speltestat. Men det bör inte vara några problem att röra sig i det här huset. Och det finns sängplats för två simmar. Så det är inget stort familjehus direkt. Utan kanske för ett äldre par eller ett, inte vet jag, ett par kompisar eller ett yngre par eller någonting som vill bo här utan barn till exempel. Det jag tänker, om jag hade spelat det här huset så hade jag kanske haft mina simmar i en annan bostad. Och så hade jag eventuellt gjort om den här tomten till exempel en butikstomt. Och låtit mina simmar köpa det och använda det som en sommarstuga. Det vill säga inte faktiskt ha det som butik eller någonsin öppna tomten för någon annan. Utan det är bara ett sätt att kunna äga flera fastigheter. Jag vet inte om ni har testat det någon gång.
Men det är ett litet tips om man vill att simmarna ska ha ett semesterhus eller sommarhus eller så. Så hade jag gjort. Jag hade haft det som en butik eller så, låtit dem resa hit och kanske bo här hela sommarårstiden. Jag har ju förstås årstider, så då hade jag använt det så. Kanske hade de fått åka hit och fira jul också, vem vet. Men så hade jag spelat det, tror jag. Det är kanske lite för litet för att jag skulle vilja spela liksom det här huset permanent så. Men det beror ju såklart på vilken historia man vill bygga och vilket gameplay man vill göra. Men ni har sett att jag har utformat huset och husets planlösning för att vara säker på att allt jag vill ha där inne kommer få plats. Jag har gått över till trädgården. Jag är nöjd med husets fasad. Jag tyckte den blev väldigt, väldigt söt med lite blomlådor och små fönster och sådär. Sen har jag placerat ut ett staket runt tomten och jag gillar den här ljusgröna färgen. Jag tyckte den var nice. Så jag kommer använda en hel del gröna detaljer till det här huset. Ni ser att jag har använt det på ytterdörren också till exempel. Och på räcket upp till ytterdörren och sådär. Så det där gröna kommer gå igen lite grann. Framförallt ute men även lite grann inomhus tror jag. Om jag inte minns fel. Så nu går jag igenom och placerar ut träd. Ni kanske såg att jag öppnade den här rutan som man använder när man ska ladda upp huset i galleriet. Och den använde jag bara för att kontrollera. Ja, här gör jag det. För att kontrollera att huset liksom syns på tumnagen som hamnar i galleriet. Så att man inte ställer något stort träd framför. Så att det bara är det som syns liksom. Så det är synd att man inte kan styra över de där tumnaglarna och screenshotsen i galleriet mer. För ofta så gör de inte alls byggena rätta. Det mesta ser mycket, mycket tråkigare och sämre ut i galleriet än vad det faktiskt är. Så det är väldigt tråkigt. Och jag brukar inte anstränga mig eller lägga någon tanke direkt på att anpassa det efter galleriet för att det ska se häftigt ut där, utan jag bygger som jag vill och så får det bli som det blir där. Det är liksom sekundärt för mig. Men ibland gör jag sådär som jag gjorde nu, att jag bara dubbelkollar att inget träd hamnar allt för mycket i vägen. Nu är jag i alla fall på planteringarna här ute och jag har använt mig av ganska många sådana här ängsblommor, lite vildvuxna. Jag tyckte det var himla himla fint i den här trädgården. Det är alltid roligt att använda sig av dem när det passar. Så det passade alldeles utmärkt här. Jag använde båda de här små som är som typ påskliljor eller någonting. Och de här lite större klustren med blommor i olika färger. Och sen kommer jag självklart att fylla på med en massa buskar och sådär. Jag ville också ha ganska många träd med blommor på som ni ser. Så jag har använt lite träd från bland annat... vad heter det då? Varför är jag så dålig på att komma ihåg det tropiska paketet i alla fall, där man kan hänga i Sulani och dyka med delfiner och sådär. Lite sådana träd har jag använt här, så trots att de är liksom byggda till en helt annan typ av värld så tyckte jag att de funkade väldigt bra här i Windenburg ändå. De är inte liksom alldeles jätteuppenbart tropiska. Här sänkte jag ner huset lite grann bara tillfälligt. Ni såg kanske att ytterdörren försvann. Det var bara för att ibland kan det vara lite besvärligt att placera framförallt växter in till väggen. För deras liksom det här stora fotavtrycket eller vad man ska kalla det. Om det sticker in mot väggen så hoppar växten upp om man har en husgrund. Så att den liksom vill stå längre upp än på marken. Det är säkert någonting ni är välbekanta med om ni bygger i The Sims. Och då hjälper det ju att sänka ner huset en liten stund och placera ut allting och sen höja upp det igen. Men det är en sån där grej som det är lite störande att de inte har åtgärdat på de här åren. Jag såg förresten apropå det att i terrängverktyget så har de lagt till att man kan göra dammar och sådär lite mer på frihand nu. För förut har man behövt ta en pool eller en fontän. Det verktyget och göra en form liksom med raka kanter och sådär. Och sen har man fått maskera det med växter och stenar och sånt. Och man har velat ha liksom en liten damm eller
eller kärn eller vad som helst, ett litet vattendrag på en tomt. Och jag såg att de nyligen, eller jag vet inte hur nyligen det är, jag har inte varit inne i terrängverktyget så mycket, men ganska nyligen i alla fall har de gjort att man bara kan gräva ur marken med det vanliga terrängformverktyget och fylla hålet med vatten. Så det blir lite mer organiskt och naturligt och det inte blir liksom skarpa kanter och sådär. Så det är ju jättebra, men så sent. The Sims 4 är ju ändå, vad kan det vara? 6 år gammalt nu kanske? Och det här är ju givetvis funktioner som borde ha funnits redan från början. Så jag tycker det, ja, det är bra att de ändrar det, men det är också lite, jag vet inte, lite lame att det kommer nu. Men som sagt, jättebra att de fortsätter uppdatera spelet i alla fall och försöker göra det bättre. Så man kan göra allt sånt som man har alltid har velat göra liksom. Jag vet inte, men ja, det är väldigt sent, det är lite märkligt. Nu ser ni att jag har placerat tillbaka husgrunden och därmed också ytterdörrar och trappor och så. Så det jag ska göra nu är att måla lite stenläggning här ute i trädgården. Och jag tror att det försvann lite senare. Jag har fortfarande det problemet ibland. Det vet jag att jag har nämnt i tidigare videor också. Att ibland så målar jag terrängen och nästa gång jag öppnar spelet så har allt det försvunnit. Och tomten är tillbaka på bara hel grön gräsmatta eller vad det nu kan vara som liksom är grund. Formen på tomten. Och det är lite irriterande. Nu var det en så pass liten tomt så att det gick ganska fort att måla tillbaka det. Så jag tror inte att jag har med det i videon utan jag har nog klippt bort det. Eller inte filmat det överhuvudtaget. Men har man en väldigt stor tomt som man har gjort mycket terrängmålning på så kan det vara riktigt irriterande. Så det är en konstig bugg. Om ni bygger i spelet så har ni säkert också råkat ut för det någon gång. Nu ska jag placera ut lite belysning och det är inte så jättemycket belysning på det här huset. Men jag placerar i alla fall lite lyktor vid ytterdörrarna så de lyser upp lite grann. Och sen sätter jag lite lyktor i rabatten också. Jag tycker det är himla fint att det blir så små ljuspunkter här och var i trädgården. Ibland så vräker jag på ganska mycket. På moderna hus tycker jag det är väldigt fint med ganska mycket belysning. Men på ett litet torp så här så passar det förstås bättre med lite diskretare och enklare. Och här har jag gjort som en liten rund stenläggning. Så här kommer jag ha ett bord och några stolar bara. Och ni ser också att det är en grind där i staketet som går ner till fiskeplatsen vid dammen nedanför. Jag tycker det här är så trevligt. Och de här stolarna var faktiskt väldigt fina till det här bordet. De hör inte alls ihop. Bordet kommer från något prylpaket med trädgårdsprylar som kom för flera år sedan. Stolarna kom, ja, antingen är det grundspel eller så är det från trevligt tillsammans. Men de var väldigt fina ihop i ljust trä och lite ljusgröna nyanser. Sen kommer jag ha väldigt mycket prylar i den här trädgården. Det är många krukor med saker. Vi har en liten tvättbalja här eftersom jag inte har någon tvättstuga inne i huset. Jag ställde också en sånt där objekt som man ändrar högtidsbelysningen. Det ställde jag och gömde uppe på vinden. Så att det går inte att komma åt. Men jag tror att man bara kan klicka på det för att till exempel ta bort belysning och sånt som hamnar på husen. Jag tycker det är så otroligt irriterande när jag har gjort ett bygge och ska gå in i spelläget och ta screenshots till videon. Och det helt plötsligt är mitt i en högtid i spelet. Så att hela huset och alla staket och grejer är belysta med sånt som jag inte har valt till bygget. Och ändå lyckas jag oftast glömma bort att placera den där, det där lilla objektet från årstider. Men nu mindes jag att ställa en uppe på vinden så man lätt kan plocka bort det. Sen har jag lite blomlådor, en torkställning, vi har ett par sådana där vattenslangar som hänger på väggen. Jag hängde upp lite verktyg också vid en av ytterdörrarna. Vi kommer ha en liten gungstol här på trappan. Så himla gulligt.
Åh, jag gillar verkligen den detaljen. Och så ampen med växten som hänger där också, tyckte jag var väldigt fint. Och sen det här som jag älskar att göra och som jag tycker är så himla fint i verkligheten också. Att ställa lite krukor med blommor på alla trappor så här vid ytterdörrarna. Så det har jag gjort rejält i det här bygget. Så simmen eller simmarna som har det här torpet, de älskar blomster i alla former. Och jag är också väldigt nöjd med färgkombinationen i rabatterna nu. Det tycker jag är väldigt trevligt. Det är lite lila, lite så här persikofärgat och rosa och lite vitt kanske också. Jag brukar ofta använda vitt som en liten accent eller liksom grundfärg, men nu kanske jag inte har det. Nu kanske jag bara har färger förresten. Nej, men det tycker jag är fint. Så jag fortsätter här med lite krukor här och var. Vi har en sopkvast utanför dörren här. Den här dörren leder in till matrummet. Så det finns lite olika vägar att gå in i huset. Dörren på baksidan av huset leder in till vardagsrummet. Så någon av dem kan man ju givetvis byta ut mot ett fönster istället om man vill möblera lite annorlunda eller tycker att man inte har ett behov av så många dörrar. Om ni hörde ett vibrerande ljud så var det min telefon som fick en notis. Jaha. Så där, intressant. Det kom en notis om att de har spelat in en hel säsong av Paradise Hotel som inte kommer användas för att de har kommit på nu att det är för sexistiskt. Så det var väl bättre sent än aldrig. Herregud vad krukor jag placerar ut. Ska vi gå vidare till inredningen istället? Jag kommer att ha hoppat över när jag väljer tapeter och golv. Så det är redan på plats när vi nu går in till inredningen. Men planlösningen såg ni ju lite tidigare. Och jag ångrar lite grann att jag gjorde så här litet kök. För min tanke från första början när jag började bygga huset, det var att det skulle likna ett hus eller något torp som jag har varit in i när jag var ung eller när jag var barn. Och där gick man in genom ytterdörren och så hade man liksom till höger ett långsmalt litet kök där man hade matbord och kök i samma rum och sen inget liksom enskilt matrum. Så det var nog den tanken jag hade när jag började bygga det här huset. Men när jag skulle göra planlösningen så hade jag glömt det. Så i den här planlösningen så är köket och matrummet separerat. Och då blir matrummet lite större. Köket väldigt litet. Men jag tycker om att bygga små kök. Och jag tyckte det var gulligt med de här bruna överskåpen. Jag tror att jag bollar dem. Nu håller jag på att experimentera här. Vi får se. Ja, men jo, men det gör jag nog. Och så är det lite ljusare färg på underskåpen och de kommer ju från paketet Magins rike, gissar jag att det heter. Jag skulle behöva ha en lista på väggen här bredvid datorn med alla namn på olika paket. Det hade verkligen hjälpt mig i de här videorna. Och vi har lite enkla gardiner rutiga i fönstren här. Ett par hyllor på väggen och jag tror att jag kommer gå vidare och möblera upp lite grann i de andra rummen innan jag går på detaljer. Eller så minns jag fel, jag vet inte, vi får se. En trasmatta på golvet blir perfekt här i köket. Det är ett väldigt gulligt litet torpkök. Men som sagt, så här efterhand så hade jag föredragit att ha köket och matbordet i samma rum. Jag tycker det känns lite mer torpaktigt på något vis. För mig i alla fall. Det här rummet var lite knivigt att möblera faktiskt. Jag har ju som ett litet språng där med fönster ut mot trädgården. Och dörren gör ju att man inte kan möblera framför den. Och sen är det en stor dubbeldörr in till vardagsrummet. Så det finns liksom inte en hel vägg som man bara kan möblera emot. Och dessutom så vill jag hemskt gärna ha det här stora vitrinskåpet med tallrikar uppe på. Det jag kände från början var att jag ville ha en kökssoffa, så den är ju inte riktigt brukbar då när simmarna ska äta, men det finns åtminstone tre köksstolar som de kan sitta vid. Och tanken är ju inte att det ska vara så många simmar i det här huset heller, så jag tänker att det funkar. Här under fönstret så kommer jag ha en hylla med lite böcker och kanske någon lampa och någon krukväxt. Jag placerade en kudde på kökssoffan för att den skulle se lite, jag vet inte, lite mjukare ut. Jag älskar dock den där kökssoffan. Jag tycker den är så otroligt fin.
Och den finns i så fina swatches. Så det var nice så använda den. Den har kommit användning i ett gäng byggen nu skulle jag säga. Jag kommer också ha en klassisk radio på den här, på den här sidobänken under fönstret. Den placerar tyvärr inte. Det är sånt här stort objekt som inte placerar alls på sidoborden tror jag. Vilket är synd. Så att den sticker ner lite grann där i den där bänken. Men det syns inte riktigt. Så jag tycker det är okej. Apropå det så måste jag verkligen få tummen ur och uppdatera min röda hylla som jag brukar använda mig av. Det är ju ett objekt som jag har laddat hem för att kunna placera de ganska många prylar på valfri höjd. Nu har jag inte använt den på flera byggen för att den fungerar inte längre. Jag måste nog ladda hem den på nytt. Men den är väldigt hjälpsam, så jag, apropå det så måste jag verkligen ta tag i det nu. Här inne i vardagsrummet så envisades jag med att vilja ha en liten öppen spis. Och jag tror att jag behåller den här från Djungeläventyr. Eventuellt så byter jag till någon annan, men jag tror att jag behåller den. Den har ju en lite liksom äldre, enklare stil som jag gillar i såna här små byggen. Så jag tycker att den funkar väldigt bra i byggen som inte är relaterade till Selva Dorada och just djungeläventyrpaketet eller den stilen av hus. Men den hade nog varit fin i ett större, lite spanskinspirerat hus också i någon av de andra världarna. Men här tyckte jag att den funkade fint i det här lilla torpet. Och det här vardagsrummet är ju otroligt litet, så det är ganska märkligt inrätt måste jag ändå medge. Och jag ville använda mig av lite olika möbler, men till slut så landade jag i den här soffan som har en pläd över sig. Jag tycker den är gullig. Och en till gungstol. Undrar om jag inte flyttar runt. Jag ska inte svära på att det är så här jag gör. Så att jag flyttar nog faktiskt runt lite mer innan det är färdigt. Men det finns ju också många mysiga fåtöljer. Så jag tror faktiskt att jag tog en från grundspelet den här gången. Här försöker jag bara hitta någon typ av murstock som jag kan placera uppe på den här eldstaden. Så det inte ser så konstigt ut att den bara slutar liksom mitt i rummet. Det fick bli så här och så en stenvägg bakom. Då var det perfekt med den där väggen som hade liksom träkanter på sidorna. Så den linjerar lite snyggare mot tapeten. Men undra om det här rummet har någon TV-apparat. Det kommer jag faktiskt inte ihåg, så det får vi nog se i screenshotsen i slutet. Jag hade tänkt ha en liten TV här på något litet sidobord eller någonting, men nu när jag tittar på möblemanget så är jag inte helt hundra på att det faktiskt fick plats. Så kanske har de bara den där radion i matrummet som underhållning i det här huset. Men de har ju också stickningar, mycket viktigt, och fiske utanför. Så de klarar sig nog. En liten lampett på väggen, tyckte den där var fin. Och bordet hör ihop med soffan. Det är fint att använda lite sån här bord med dukar på ibland. Det finns ju ett gäng, och de som har större dukar tycker jag ofta ser lite klumpiga och onaturliga ut. Men de här som har små löpare som ligger längs bordskivan, som det här bordet och det som jag ställer ut i trädgården, de är roliga att passa på att använda tycker jag. Det ger ett lite mer ombonat intryck, så det passar såna här byggen väldigt bra. Här mitt i huset har vi badrummet. Det är också väldigt litet, precis som allt annat i det här huset. Så det blir bara en enkel kommod med ett handfat, en gammal duschkabin och en toalett med ett trälock. Så enkelt, enkelt. En spegel på väggen och inte så himla mycket mer än så. Kanske sätter jag upp någon handduk såklart, och eventuellt någon liten tavla kanske. Vi får se lite senare. Men jag tyckte det var ganska gulligt med den där korgen med
typ shampoo och duschkräm på golvet in i duschen. Tyckte jag också passade det här bygget ganska bra. En liten lampa i badrumstaket. Det där är ju verkligen min favoritlampa när det kommer till badrum och sådana utrymmen. Jag tycker den är så himla lätt att använda och den passar bara den stilen. Där körde vi lite tavlor på väggarna. Den här vill jag ha någonstans, undrar om jag hittar var. Jag placerar den nog faktiskt där ovanför dörröppningen in till köket. Och så blev det bara en liten enkel grundspels tavla i fyra olika ramar i badrummet istället. Här då har vi sovrummet och eftersom det är väldigt smalt så valde jag att placera två enkelsängar här inne med ett sängbord emellan. Det sparade liksom en ruta i bredd i det här rummet. Så det funkar också väldigt fint tycker jag. Det är inte alls ofta jag väljer att använda mig av enkelsängar istället för dubbelsängar. Men om man tänker att det är något par som har den här stugan som kanske är ett äldre par som har varit gifta länge eller något yngre par som kanske har tagit över stugan med lösar och allt möjligt. Eller kanske kan det vara några syskon eller någonting. Då tycker jag att det funkar rätt bra faktiskt med två enkelsängar. Så man har lite mer valmöjligheter med tanke på att det bara finns ett sovrum. Och jag tog också den här hyllan från ekopaketet. Minskade ner den i storlek och liksom höjde upp den ovanpå byrån där inne. Det tyckte jag var ganska nice för att få lite extra sådär lakan och handduksförvaring. Jag tycker det ser väldigt fint ut här faktiskt. Så med tanke på hur stor den var så var det ändå roligt att kunna använda den någonstans i det här trånga lilla huset. En spegel och en matta på golvet ska vi ha här, så ska vi gå vidare sen. Jag minns inte alls vad det är jag gör efter detta, för jag ser att det är lite tid kvar av videon och huset är ju i princip färdigt. Men jag går väl kanske runt och placerar ut lite objekt. Jag ska inreda hallen här lite snabbt och just det, sen har jag ju faktiskt inte placerat ut några detaljer i köket ännu. Så jag kommer gå tillbaka dit typ det sista jag gör och placera en massa så här klatter på bänkarna och hyllorna här inne. Så vi kör en klädhängare i hallen. Gud vad jag önskar att det fanns fler klädhängare av den där typen som är en tamburmajor som står på golvet. Men åtminstone en modernare variant. Inte för att jag hade velat ha det i det här huset, men det hade varit väldigt, väldigt användbart med tanke på hur ofta det objektet används. Åtminstone av mig, men också av väldigt många andra som bygger. Så det hade varit nice med någon liksom lite mer lite modernare variant helt enkelt. Här i bokhyllan i vardagsrummet kommer vi ha lite porslinsgrisar och sådana saker. Vi har en tupp som jag valde att ställa ute i rabatten. Och sen så kommer jag nog också hänga upp någon tavla och lite sånt här inne för att det ska kännas ännu mer liksom inbott. Så jag fyller upp de här hyllorna. Lite olika saker. Vi kör lite mer stickningsrelaterade grejer där på soffbordet. Och sen hittar jag väl lite alla möjliga små objekt som jag vill ha på lite olika ställen här på tomten. Så jag kör den här örttavlan eller vad man nu ska kalla det här i köket också. Som också kommer från Magins rike. Som har någon bild av någon groda och någon kvist eller jag vet inte. Det är väl lite magirelaterat, men jag tycker den funkar rätt bra i lantliga miljöer. Speciellt med den där sirliga lilla träramen. Lite inramade nycklar kan vi ha i matrummet. Kör ett par sådana här tavlor. Det var länge sedan jag använde dem i spelet. De har ju alltid varit med liksom. Undrar om jag kommer ställa någon staffli utan hus. Just det, jag tror jag kommer återgå till trädgården också lite grann i slutet för jag hittar fler saker som jag vill ha där ute. Undrar om inte ett staffli faktiskt åker ut någonstans. Om jag inte minns helt fel. Och sen är det så gulligt med de här små amplarna med växter. Det är verkligen ett välkommet tillskott i spelet tycker jag. Så det har vi på
ett par olika ställen, både i kök och vardagsrum. Och här ska du bara upp lite dekorationsobjekt på hyllorna. Jag har klippt bort lite grann här bara när jag scrollade runt efter olika saker. Så här ser ni att jag klippt fram lite grann. Det blir lite tallrikar och servetter där uppe på hyllan. Något sånt där dekorationsägg och någon tallrik. Mest liksom dekorationsprylar här. Lite hundgodis eller så. Men jag ställde nog faktiskt den där burken med trägafflar och sånt framför. För att det skulle kunna passera som typ pasta eller gryn eller vad man nu har i sitt kök. Och inte bara som djurgodis liksom. Sen använder jag den här lilla gulliga pallen i vardagsrummet. Jag tror jag kommer ställa en krukväxt kanske på den. Om jag känner mig själv rätt. Det blev någonting här bara. Lite solrosor. Och fler amplar där vid fönstret som ni ser. Och sen söker jag bara efter någon fin konst att liksom göra färdigt det här rummet med. Och någon tv såg det inte riktigt ut att bli, möjligtvis kanske. Jag är så glad att de har uppdaterat det här porträttet, för det fanns bara med ett motiv förut, en vit man. Och jag upptäckte nu när jag byggde det här att de har lagt till fler ansikten. Så det finns både kvinnor och män och både svarta och vita. Och någon kanske med asiatiskt ursprung också. Så jag är så glad att de har uppdaterat det. Men ibland upptäcker man inte sånt, typ ever, för att... Då får man läsa liksom uppdateringsbeskrivningarna som de släpper varje gång de uppdaterar spelet. Och det har jag väl gjort några gånger, men inte alltid. Nu är huset typ klart, så ni ser att jag bara kompletterar med lite planteringslådor och sånt här ute i trädgården. För det hade jag glömt bort. Och ja, sen kommer vi titta på alla screenshots alldeles strax. Det här bygget finns självklart i galleriet, precis som vanligt. Ni söker på mitt namn eller hashtaggen KirbySims. Eller så finns länken också i videobeskrivningen nedan, precis som vanligt. Och jag hoppas ni har gillat det här bygget. Kommentera gärna vad ni tyckte. Och vi ses snart igen, helt enkelt. Nu får ni titta på screenshotsen i lugn och ro utan mig. Så ses vi nästa gång. Ha det bra! Hejdå!